behövs. Tack. Tack. Ja, vi säger också välkomna till er. Och vi har alltså övat upp oss på förmiddagen för att vara riktigt på topp här nu på eftermiddagen. Åtminstone skapade en liten revoltstämning här i gruppen. Det enda som utmärker eftermiddagen är att vi nu ska göra på ett annat sätt än vi gjorde på förmiddagen. De som jag har fått välja till mina samtalspartner är Erik Schüldt som sitter där längst till höger från er sida. Han är en varmt andlig människa som inte räknar sig höra hemma i någon tradition utom hela det mänskliga kulturlivet i stort. Via musiken och andra konstyttringar så har han liksom, drivs han av en övertygelse att det materiella inte är allt. Allt går inte att sätta på en formel, och det är det som inte går att sätta på en formel som är det som är spännande i livet och som vi ska prata om. Åsa Antsuna här är ett sedan några år stort namn i Malmö. Han är den enda jag känner som kallar sig för en muslimsk kristen eller kristen muslim, och det ska vi borra i mer, det glömde vi på förmiddagen och det ska vi göra här nu. Vi träffades första gången när Åsan var en chef på Sveriges Television och vi skulle diskutera religionens vara, icke vara TV. Teaterchef har det också varit och mycket annat, och nu är Åsan chef på Moriska som är en viktig byggnad här i Malmö, ligger i Folkets Park, byggdes i samband med Baltiska utställningen 14 och ser ut som ett muslimskt sagoslott ur tusen och natt eller sådär. Det byggde faktiskt 1902. 1902 redan, så det hade inte med det att göra. Nej, det är många som trodde. Ja, jag också. Ja, 1902, ännu äldre. Och där är du också konstnärlig ledare. Och du har också mycket sysslat med att introducera orientalisk kultur till vårt land. Kristoffer Lundström presenterade sig själv i morse. Journalist, kulturjournalist i bred bemärkelse. Kåpa och kulturnyheter och allting sånt där. Och introducerar kultur från andra kulturer till oss på olika sätt. Och Maria Küchen som är poet och författare och debattör och allt möjligt, som kom ut som kristen 10 år sedan, 20 år sedan eller redan. Nej, 15 år. Ja, och har den här liksom blicken av att ha varit utanför och upptäckt någonting som det kanske är svårare att se om man har funnits där alltid, som jag tycker. Så det är vi som ska samtala om det här, ett religion som konstart. Och det som förenar oss lite grann, det är det här att vi känner att vi är i en tid där saker och ting händer. Där man inte kan ta för givet att så som det har varit i hundratals eller till och med tusentals år så ska det bara fortsätta, utan att det handlar om att hela tiden bearbeta den tradition vi står i, de traditioner vi står i, och fråga sig var fanns guldkornen, var fanns källorna och hur har maktstrukturer under resan som gjort sig gällande för det vi har fått ta emot och som vi håller på att brottas med idag. De 1000 åren före vår tideräkning brukar ibland kallas för axialåldern. Det är en filosof som heter Carl Jaspers som har initierat det. Och han vill då visa hur det uppstår det som vi idag kallar religionstraditioner har uppstått. Och det var ingen som kallade någonting på det sättet. Men profetiska röster ifrågasatte de maktpyramider som hade vuxit fram ur de gamla samhällena och smårikerna och så vidare och de imperier som kom där.
profeternas röster. Det var Konfucius, det var Buddha, det var Zarathustra, det var de Jesaja och Mika och Jeremia och så vidare. Det var de grekiska filosoferna. Och så var det liksom de som följde Jesus och småningom. De ville ifrågasätta att religionens syfte var att understödja makt. Att livet var inte detsamma var självklart. Men det handlade om någonting annat än att bara legitimera makt. Och om vi nu snabbt glider fram genom historien så kan man se att det hela tiden har handlat om detta och att konst och religion lite grann har stått inför denna frågan, ska vi legitimera den rådande ordningen eller ska vi på något sätt utmana den? Söka alternativ. Skapa andra bilder av vad mänskligt liv kan vara än inordnat i en maktstruktur. Och det är där som funderingarna kring det här med religion som konstart vill få oss att liksom bli öppna för att budskapet, tilltalet, aningen om vad mänskligt liv är och kan innebära i ljuset av det stora hela inte överförs med maktspråk eller med färdiga formler, olika sätt av ofrihet och förtryck, utan faktiskt förnims i ett förhållningssätt där kanske religionen har mer att lära av konsten än tvärtom. Nämligen, man tar för givet att budskapet ligger inte inbäddat i föremålet i konsten eller i de religiösa dokumenten, utan budskapet uppstår mellan mig som betraktare, som lyssnare, som deltagare och det som jag relaterar till. Om vi kunde liksom förstå religionen i det sammanhanget så skulle vi komma bort ifrån den ofruktbara kopplingen där religion ofta matchas mot naturvetenskap. Man frågar på ett väldigt föga kreativt sätt vem är mest sann. Därför det kan ju handla om att det är olika sorters sanning. Så i det här fältet ska vi röra oss. Och först ska mina fyra medsamtalare få lov att reflektera lite över ämnet som sådant utifrån sitt utgångspunkt. Och sen ska vi försöka samtala och fånga upp hos varandra då, sånt som vi tycker låter bra och sånt som vi kanske vill pressa lite hårdare. Ja, ska Maria börja? Jag kan börja så gott det går. Och jag får börja ur mitt eget subjektiva perspektiv då som poet, som skrivande människa och ganska inbitet kristen människa också ser jag mig själv som, det vill säga religiös. Och när man då och ganska kritiskt lagd. Så att när jag då får ämnet religion som konstart så är ju första frågan, är religion en konstart? Stämmer det här verkligen? Kan man säga, kan man göra den jämförelsen? Och i så fall, hur kan den göras? Och när jag då började fundera på det här religion och konst i relation till varann så var jag fullt uppe i arbetet med en bok, en slags litterär sakprosebok om att flyga. Eftersom man hamnar på oväntade ställen ibland som skrivande människa så har jag utvecklat min fascination för flyg i det här essayistiska sammanhanget och träffat väldigt många olika människor som på olika sätt sysslar med flyg. Trafikflyg och ballongflyg och stridsflyg och flyg och mystik och så vidare. Och ämnet flyg och krig. Det var där jag hittade nyckeln, lustigt nog, till det här samtalet, hur jag skulle komma in i detta. Via ett samtal jag hade med chefen för luftstridsskolan i Sverige, som då är, jag tror han är överste, han är som sagt chef, han är pilot, före detta stridspilot, militär, man får en massa bilder i huvudet. Och jag ville ju tala om krig och flyg. Och vi började också tala om konst. Eftersom
En sida i fredstid av stridsflyget är att stridsflygare tycker om att konstflyga. Och det är för mig ett konstnärligt uttryck. Det här med luftakrobatik och luftkoreografi som jag skulle vilja kalla det för. Och då sa han någonting som jag la på minnet, för han sa att konst är att tänja gränsen mot det omöjliga. Och jag tänkte, det där var ju väldigt exakt uttryckt. För att det är en av de saker som konst kan vara. Konst kan vara många olika saker. Konst behöver inte alltid vara att tänja gränsen mot det omöjliga. Men det är vad konst kan göra. Som väldigt få andra discipliner kan göra utom faktiskt religionen. Som också tänjer gränsen mot det omöjliga, mot det vi inte längre kan förstå, det vi inte klarar av, det vi inte kan säga. Där mot den gränsen söker sig både det konstnärliga uttrycket och det religiösa uttrycket. Och det, och man hamnar till sist på en plats där det man vill ha sagt inte längre går att formulera. Antingen som troende människa eller som poet. Och för att fullfölja analogin med konstflyget då, att man hamnar på en plats där man riskerar haverera, därför att den här maskinen, den här människan klarar inte mer, vill mer men har inte kapacitet att göra det omöjliga som vi drömmer om. Antingen vi flyger, tror på Gud, söker Gud eller uttrycker oss konstnärligt. Så. Ja. Ja, när jag fick frågan var kultur som konstart, så först tänkte jag, den nämnde det ju inte. Och sådär. Men sen började jag tänka då, ungefär som jag sa där i morse, att jag menar, från början var ju det, nästan all kultur religion. Alltså att det hängde ihop helt och hållet. Alltså att det fanns, all kultur gjordes i religionens namn. Och sen, jag tror jag hade en annan metafor först, men sen var jag nu i det här Nordkorea, det här konstiga landet. Det var en sån genomgripande upplevelse på något sätt, konstig. Också kulturmässigt. Det är ju någon sorts New Age-variant av kommunismen, där de har blandat maoism, stalinism med Disney och Bieferstahl och lite annat. Men också en väldigt ton av religiositet, och så som man kan tänka sig det, att det är i ett land eller ett område som helt och hållet blir upptagen av en religion. Här fick man det, allting ska pratas om de här Kim, släkten Kim. De är högre varelser, man tillber dem och allting de gör tillber man. Alla danser, danser och uppvisningar som man gör är i deras ära. Och det verkligen, finns verkligen en religiös underton, för att inte säga överton, i det hela. Det är ett performance-samhälle. Och där finns det ju absolut ingenting som ska tänja några gränser. Utan det är precis tvärtom. Kulturens roll i det landet är att bygga upp, bekräfta. När vi såg arbetare ute på fältet, så hade de som en fyrkantig ring med vackra, röda, vajande flaggor. Och så frågade min kollega, en av våra ledsagare, ja men det där är ju, det är propaganda det där. Nej, det är inte propaganda, det är inspiration. Och jag menar, precis, man kan ju vända på allting. Nej, det var mina enkla reflektioner. Right. Jo, men religion som konstart. För mig, jag är ju kulturjournalist, precis som Kristoffer. Jag är ju radioprogram till stor del. Många av dem handlar om klassisk musik. Jag har ju en hemlig mission som kanske de som har lyssnat på programmet har listat ut vad det handlar om.
är att jag vill ju göra konsten till en religion. Det är mitt mål. Jag vill lyfta upp konsten till en typ av religiöst uttryck. För det är så som jag har mött konsten. Från, ska man säga, tidiga läsupplevelser när jag var i 8-årsåldern lärde läsa de böckerna som blev som portalet till en annan värld. Där jag med hjälp av de lilla barnens fantasi kunde träda in i de världarna. Så när jag läste om Tove Janssons Mumintroll så trädde jag in där i det där blåa huset. Inte som ett Mumintroll utan som mig själv, delaktig i den världen. Och den här känslan av att konsten och kulturen och litteraturen och musiken verkligen är som fördolda portaler mellan den här vanliga världen och en annan värld som är mycket, mycket större. Det har jag, den ingivelsen eller den erfarenheten har liksom aldrig, den har aldrig lämnat mig. Men det som fascinerar mig i konsten, det är att den i mitt liv har fungerat så exakt som jag kog i din bok så, eller som jag uppfattar din konstsyn, så finns det hela tiden en öppning för olika tolkningar. Det finns alltid en, det är alltid en typ av möte, det är inte dogmatiskt, och på ett sätt håller jag med om det, men på ett annat sätt så har konsten för mig varit oerhört exakt. I konsten har jag funnit sanningen om mig själv, vem jag är, den hemliga sanningen. Och det skedde i ett sånt här nästan liknande frälsningsögonblick när jag första gången fick höra musiken Arvo Pärt, ett väldigt enkelt pianostycke som heter Fyra linan. Då insåg jag att den här musiken berättade i varje ton fullt ut vem jag är, hur jag ser ut inombords. Så att från den här stunden så har jag ett konkret svar på vem jag är. Behöver bara spela upp den här musiken. Kan jag göra om något? Så istället för att hälsa med mitt namn, med evigt skylt, vad säger det? Jag vet inte vad det namnet betyder. Det säger mig ingenting. Däremot den här musiken, det är jag. Men sen så har jag faktiskt inte stannat i konsten som religion. Även om konsten har gett mig så otroligt mycket, utan jag har tagit en steg in i den gamla definitionen av religion. Och man måste nog ändå kalla det steget för ett kristet steg. Och det handlar om att i religionen som den då framträder i kristen tradition, så finns det en sak som jag inte har funnit i konsten. I konsten så kanske jag har känt av evigheten. Jag har kanske mött den stora skönheten som i sig skulle kunna vara något gudsbevis. Men jag behöver någonting som finns utöver konsten, och det är att jag faktiskt vill bli räddad. Jag vill bli räddad från döden, för att vara konkret. Och där har religionen, den gamla typen av religiösa text, en sån som gamla Psaltarpsalmen, Herren är min herde, för mig är det den stora sanningen som faktiskt kan uttryckas. Och som ligger inbäddad i en typ av poesi, förstås, och tolkning. Och möter mellan mig och text, för att jag menar, en herd i mitt liv. Jag är ju inget lamm. Jag är inget konkret lamm, jag är en människa. Men budskapet som ligger där, i den texten, det ser jag som ett absolut budskap. Det är att jag kommer att bli omhändertagen. Och den tydligheten har jag inte funnit i konsten som religion. Så för mig är ändå det gamla religionsbegreppet är ändå det
det är den högsta nivån som jag liksom är på väg mot på ett eller annat sätt. Jag försöker närma mig frågeställningen, om jag nu tar mig tillbaka till mina erfarenheter. Så frågar jag mig själv, liksom, kan jag någonsin förstå mina religiösa upplevelser, Guds upplevelser, utan konsten och det är kopplat till att jag själv kommer från Turkiet och är skolad inom sufismen, som är den mystika delen av ådran av islam. Blir det bättre nu? Jag drar ut här. Den mystika delen av islam, och där var det väldigt uttalat att Gud hittar man inte i Koranen eller böckerna, inte i reglerna, inte i lagarna, inte i moskén. Det var ganska, försökte undvika andrahandsinformationen och försökte hitta förstahandsinformationen. Och det var ett sökande, och i det fältet så var just poesi, musiken och faktiskt också dansen det mest centrala. Och det icke-språkliga, självklart så fanns det ju ett språk kring det, men det var väldigt ett tydligt avståndstagande från det institutionella sättet att se religionen. När jag växte upp i Sverige och jag sa till far att kan vi inte gå till moskén, eller väl varit en moské, så vad ska du göra där? Och du sa, ska vi inte man kan be? Och sen, varför kan du inte be här? Kan du gå in på toaletten och be? För att om du vill nå Gud så finns han även på toan. Och det här var ju saker och ting som jag inte ens kunde yttra för någon annan i min omgivning. Det här är kättersvägare. Men för mig är då detta kopplat till att försöka förstå dels mig själv i en dualistisk värld. Jag kommer från en kultur, från en muslims samhälle och islam. Jag lever i ett kristet samhälle och har med mig delar av de här världarna och ska få ihop mig själv i en motsägelsefylld, i någon bemärkelse, antagonistisk värld. Detsamma sak gäller nationella identitet och kulturella identiteter. Det faktum att om jag går in på den dikotomi som finns mellan vetenskap och religion å ena sidan, som berör det, och där man säger att det här är på något sätt oförenligt, samtidigt som vetenskapen inte har så konflikt med konsten. Det var på något förenligt, men när det gäller religion så blir det en kamp om sanningen. Och så jag tror att vägen till Gud går genom, inte konsten, men ett sätt att vara, att läsa oss själva och vår omgivning bortom det vetenskapliga begreppet. Och någonting som jag då brottades med och som jag upplevde som jag fann var själva gudiska knuten i min förmåga att övriga de här olika delarna, det var just att jag hade ett stort problem med anglosaxiska logikens krav på motsägelsefrihet. Och då måste jag också säga att jag är en stor beundrare och anhängare av upplysningens filosofi och den anglosaxiska logikens förmåga att skapa vetenskap i naturvetenskapen. Så jag tycker att det är en av de största sakerna i vår tid, eller vår nästa historia. Men det går inte ihop med en alltså i samma ögonblick som vi
anammar och ställer det här kravet på motsägelsefrihet, att man inte kan yttra, tillskriva en sak och frånsäga samma sak i en egenskap, då så fann jag att min lösning är att verkligen samla ihop och strunta i krav på motsägelsefrihet. Så när det gäller konsten, när det gäller religionen, så finns det ett fält där vi kan och nästan måste få vara motsägelsefulla. Och i den bemärkelsen så är, menar jag, religionen en logik som är konstens logik eller poesins logik eller icke-rationella, icke-logiska fält kan verka i åket och i bästa fall stöta på någonting som är gudomligt. Ser man det evolutionärt så kan man ju säga att olika konstyttringar, inklusive religionen, det som idag kallar religionens begrepp, det är ju samtid. Alltså när vi fick storhjärnan 50 000 år sedan eller någonting sånt där kanske, och började det här med medvetandet och självmedvetandet och började fundera på vilka är vi egentligen, vem relaterar vi till? Relaterar vi inte bara till varandra och till naturen, utan också faktiskt till det stora hela. Det här som är både skrämmande och fascinerande. Hur uttrycker man då det? Och då så vet ju av historien, eller för historien då, att jo, det kommer musiken, målningarna, så småningom myterna. Och man skiljer inte ut vad som är religiöst och någonting annat, utan det är liksom människan i sin totalitet som de här olika språken försöker fånga in. Inte genom att definiera, för så tänkte man inte. Det är ett sent tanke detta att vi ska definiera vår tillvaro. Utan liksom relatera till språket som relationsvarelse, eller vad man ska kalla det för. Och på något sätt så känns det som vi har gått igenom en lång historia där olika försök att ta makten. Det är ju ända fram till 1500-1600-talet har inbegripit religionen i detta maktövertagande. Men nu så har vi liksom kommit i en tid både där vi har upplysningen som har ett vetande som är frikopplat. Men där vi, och som större delen av världen inte riktigt har mött på samma sätt. Men vi lever och det är vår verklighet och vi kan inte tänka bort den. Men vi kan var så förnuftiga så vi anar att det finns någonting som inte förnuftet kan beskriva i vad det innebär att vara människa. Och då kanske vi skulle kunna hamna i det läge som de var för 50 000 år sedan. Var hittar vi ett språk som fångar in vårt människovarande? Och det förhållningssättet som ligger där i att öppet avlyssna vad som händer. Och då blir det ju relevant det här med Nordkorea, därför att religion, alltså Nordkorea låter ju förfärligt för oss idag, men det är kanske inte så olikt svensk 1600-tal. Jag brukar ofta likna svensk 1600-tal i Iran idag, men jag har inte riktigt haft Nordkorea på huvudet, för det är liksom bara det vi bara utanför. Men om man bara tänker så ser vi ändå hur vår egen tradition har skolat oss i att gå i takt, att tänka det rätta som någon annan har lagt fast och så. Och försöka använda konst till att stötta detta som är det rätta istället för att vara ett eget uttryck. Där man tänjer just gränsen. Ja, vad vill ni fånga upp? Får jag lov att bara märka där. Bara att du inte glömmer bort att när Psaltarpsalmen 23 skrevs så var det ingen som tänkte att den gällde livet bortom döden. Dödsskuggans dag, det är din hermeneutiska. Du har en konstnärlig, konstartad förhållningssätt till texten och därför kan du avlyssna det. Men hur vet du det?
jag lyssnar på forskarna som sysslar med lite texter. Ja, alltså jag har ju en väldigt poetisk inställning till allt i livet, så att jag är väldigt immun mot såna saker som när man hänvisar till forskarna säger och sånt. För att om det är någonting jag lärt mig som att jobba som vetenskapsjournalist också, det är att forskarna är de som ändrar sig oftast. Teologerna ändrar sig sådär vart 300 år, men forskarna de ändrar sig efter 3 år ungefär. Och jag... Alltså, men om jag ska mycket väl lite min egen bakgrund, så skulle man kunna kalla den helt sekulär på något sätt. Eller liksom. Jag kommer inte från en kyrklig familj på något sätt. Men för mig och den, det spåret som jag har följt då, och det är på konsten som konsten som religion, där religionen också har ett stort egenvärde, så är det, för mig är det mitt stora uppror mot just den nordkoreanska andan i Sverige som är uppfostrad i. Och den andan är att ingenting finns. Ingenting är på riktigt. Allting är bedrägligt. Allting kan kritiseras. Allting kan smulas sönder. Det finns ingenting genuint i människan. Kärlek är en substans, en signalsubstans i hjärnan. Vänskap med människor är en evolutionär utvecklad mekanism som behövs för att vår avkomma ska överleva. Det enda som finns inser man efter ett tag är kapitalism, kommersialism. Trohet mot det svenska systemet där arbete står över allt annat. De sakerna finns. Och för mig har det då blivit upproriskt att anamma den här poetiska synen på världen. Men den poetiska synen som jag försöker lägga på mitt liv och på tillvaron, den inser du att den är ganska radikal. Jag ser naturvetenskapen också som poesi. Jag har aldrig känt den här, vad ska man säga, konflikten som jag vet har varit så stor mellan tro på ena sidan och vetande. För jag, i min värld så är naturvetenskapen också en typ av poesi. Och jag gjorde en programserie som började, den började heta Människan och maskinen, som jag gjorde med, eller gör fortfarande, så byter den namn till Myt och mysterier, som jag gjort tillsammans med en humanekolog som heter Per Johansson. Vi går igenom den västeuropeiska idétraditionen. Där han ganska, jag är ju bara liksom den unge novisen och han är stor mästare. Vi går igenom särskilt utvecklingen mellan renässansen fram till slutet av 1800-talet. När den stora liksom, industriella revolutionen kommer igång. Då inser man att det finns metaforer, det finns mystik även i naturvetenskapen. Ja, det är snarare så att naturvetenskapen är det område där mystiken är som störst. Som draggestalt har vi då till exempel Isaac Newton, som är ju den moderna naturvetenskapens fader. Han själv var okkultist, som forskade i alkemiska skrifter. Och när han la fram sina stora teorier om gravitationen, så blev han utskrattad av de franska rationalisterna, som sa att det här är ju flum. Du räknar den som en osynlig kraft, gravitationen, som inte vet vad det är. Det där är okkultism. Newtons svar var ju att räkna på det, så kommer vi se att ni kommer kunna bygga saker. Det vill säga att den kraften som han fann var en typ av reell skaparkraft. Men den kom utifrån hans då esoteriska, okulta världsbild, som byggde på att det fanns en gudomlig kärlek som genomströmmade både människan men också de döda ting. Därför skulle då kroppar, döda kroppar, planeter, stenar, äpplen dras till varandra av kärlek, attraktion. Och det är det som är gravitationen. Den här mystiken är till stor del bortglömd idag. Man ser då naturvetaren som den här mycket, mycket förnuftiga personen. Men så länge man bygger senare så har man på Newton, så måste man veta att det är en okultist som har myntat de här teorierna. Och sådana saker, liksom, man skulle kunna ta 1800-talet, utvecklingen av nya ekonomiska transaktioner som leder till en viss typ av konkurrens inom affärsvärlden, där liksom de svaga näringarna slås ut och de starka överlever. Lite senare kommer evolutionsteorin, som är väldigt lik kapitalismen i sin syn på liksom, nyttoaspekten, utvecklingen och svaga slås ut. Och det här betyder inte att evolutionsteorin är falsk.
Men det är som att människan hela tiden med vetenskapliga termer kontaminerar sitt eget material. Man ser sig själv i allting. Och det här har gjort att jag kan träda tillbaka och tänka när den här konflikten med naturvetenskap och tro pågår och tänka att allt är poesi. Och därför behöver jag inte bli vanlig. Det är ju bara där, nu blir jag väldigt programmad här och säger att det är ju bara en språkförändring. Att kalla det gravitationskraften eller kalla det kärleken mellan äpple och jord. Det är ju egentligen det är ju finare att tänka att det är kärleken som genomsyrar hela universum. Det är kärleken mellan äpplet och jorden som drar till varandra. Då skulle det till och med vara kärleken som gör att svarta hålet är till sig materia. Det är en väldigt brutal kärlek, det kanske är förälskelse. Man blir förintad när man förs in det. Men jag tänker att det bara egentligen är bara ett annat språk. Du låter precis som Tanja Adersson där. Och då har du läst honom? Nej. Nej, men då har du inte. Han är ju den alltså jesuit och paleontolog. Han dog 1955. Han är den första som riktigt anammar evolutionsläraren och dess teologiska möjligheter. Alltså inte att man måste acceptera vad vetenskapsmännen säger, utan att man ser att tänker vi så då ser vi också mycket annat som vi kan förknippa med Guds närvaro. Och han tänker ju att vi är på väg mot detta med attraktionen. Vi går samman i en kärlekens punkt omega, som han också kallar Kristus. Och det var lite för magstarkt för fackpaleontologerna, men läser man det teologiskt metaforiskt så är det otroligt mycket av det du säger som fångas upp i detta. Och det är klart att har man en helhetsbild, och det var ju det de försökte för 30-40 tusen år sedan, att hitta ett slags språk för helheten. Jag relaterar till mig själv, till naturen, till andra människor och också till det stora hela, som alltså småningom kommer att kalla Gud. Alltså, ser man det så är det klart att då måste ju hela kosmos med vår världsbild, så måste man ju tänka något som gäller hela kosmos och inte bara vår lilla planet. Det är ju rena stamguden i så fall. Det kan ju kännas som ibland. Ja, fortsätt att reflektera. Jag tänkte när du berättar om också vetenskapspersonen, vetenskapsmannen Newton, men handlar ju våra mytologier oftast om, så är det, vi har ju idag en mytbildning kring vetenskapen som är protoreligiös i vissa sammanhang, därför att för det första så utmålas dessa forskargestalter som de tar oss mot det goda genom sin forskning, genom sin omutliga rationalitet 100% av tiden i hela sitt väsen, och de är alla lika varandra. Man ser någon slags prästerskap framför sig när man hör vissa rationister, som jag vill kalla det för, vissa vetenskapstroende beskriva forskarsamhället. Så vet jag ju många personliga bekanta och vänner som är naturvetare som känner sig rätt obekväma med den här upphöjningen av den verksamhet de håller på med till någonting just protoreligiöst, som då ska vara istället för den förkastliga, irrationella, immateriella religionen, så ska vi ha ratio som vår enda ledstjärna, och då hamnar vi rätt. Om man läser Richard Dawkins The God Delusion, som bitvis enligt mig är en ganska bra bok och bitvis faktiskt är en, vad ska man säga, ateistisk profetisk bok, därför att han vill kullkasta det vi har byggt våra samhällen på idag. Och han målar upp mot slutet av denna bok en bild av att ja, när vi bara har lagt ifrån oss de irrationella religionerna, allt det här som gör våra liv dåliga, som gör att vi krigar varandra, när vi har fått bukt med det, då kommer vi, kan gå hur långt som helst, lyckorike kommer att uppstå. Det är ungefär vad han säger. Och då blir jag otroligt nervös, därför att historien har berättat för oss att alla försök att optimera människan och mänskligt liv genom att ta bort någonting av det vi är,
antingen, nej, du ska inte tänka förnuftigt, du ska bara höra Guds röst hela tiden och vetenskap, när allt står i Bibeln. Eller, nej, men det där med religion och tro på Gud och söka, det är farligt, det är destruktivt. Eller, ja, konst, ja, det kan ju vara trevligt, men det är ju bara flum och det är ingen mening med. Alltså, människan har olika skikt i sig, och då kommer vi tillbaka till det här med religionen och konsten. Inte kanske som identiska, men som speglingar av varandra, och att även det vetenskapliga rationella förhållningssättet ingår i det som är människa. Alltså vi har ett rationellt skikt där vi tänker logiskt, där vi analyserar, och det är bra. Och vi har ett skikt där vi känner, där vi drömmer, där vi kanske skapar, kanske skriver dikter, sjunger eller berörs djupt av musik eller dikter. Det är också bra. Och vi har ett skikt som är det andliga religiösa sökandet, det här tänjandet mot det omöjliga, mot det som inte går att omfattas, men som vi kanske hoppas ska rädda oss. För det där har man också ofta från det rationalistiska hållet idag, att ja, ni som är religiösa, vi vill ju bara ha tröst. Och jag pratade om det med en väldigt ung, väldigt klok, aktivistisk präst som lever i kommunitet ute i Hammarkullen och ofta står längst fram när flyktingar ska avvisas och försöker förhindra detta. Och han sa, ja, vi vill ha tröst. Och vad är det för konstigt med att som människa vill jag ha tröst, vill jag bli räddad, vara orolig, söka en sanning som kan rädda oss. Även detta är människa. Och om man då går in väldigt djupt i det här att det inte får finnas motsägelser, då blir man lätt sån att, ja, men det här motsäger ju det rationella. Då måste vi antingen frånsäga oss det rationella eller det här behovet av tröst i någonting som vi inte kan förstå. Och då måste vi ta avstånd från en del av vad vi är. Och det går inte. Så att jag har någon slags, det här minnar ut något valspråk som jag alltid har haft egentligen utan att tänka så mycket, som heter antingen och eller. Därför att allt detta som är människa, det är ett fält av paradoxer, av motsägelser, ofta av förvirring. Vi kommer aldrig att bli bättre än så. Och i det här fältet, om alla delar av oss får samspela med varandra, så kommer oerhörda saker att hända. Faktiskt vackra saker kommer att hända. Vi kommer att förstå varandra och oss själva. Och i det här samspelet finns ju då det oupplösliga samspelet mellan just konst och religion, som du var inne på, att hur skulle vi överhuvudtaget uttrycka någonting av vår religiösa andliga längtan om inte konsten fanns? Så. Jag har tänkt på som uppvuxen i den svenska folkkyrkan, att den, i alla fall så som jag upplevde, var väldigt rationell och väldigt liksom icke-konsttänkande överhuvudtaget. Man använder inte kyrkorummet för någon slags teatralitet eller för, nej, jag upplevde nog att kultur och konst aldrig riktigt tog plats, och den plats som det kanske skulle kunna ta i den svenska kyrkan. Och jag kunde se med avundsjuka på det andra religioner, och även min far som använde sig av rökelse i kyrkan blev ju väldigt kritiserad för det, för att han då gjorde det lite mystiskt, lite, som jag tyckte var spännande. Jag har ju precis samma uppväxt som du, bara det att jag är lite äldre. Men det var samma sak där, att konst och kultur, det var lite hotfullt. Det var liksom, man konkurrerade om samma själar, så att säga. Och de som var väldigt engagerade i symfoni och så gick på musik, de gick normalt inte i kyrkan, utan de såg det som sin religion. Eller när det var musik i kyrkan, då kom de min sann. Men predikningarna då undvek dem. Så det vi kan känna igen. Åsa, det muslimska, vi brukar alltid säga att upplysningen i västerlandet hade inte varit möjlig utan den muslimska tusenåriga traditionen däremellan. Det här motsatsen mellan religion och vetenskap, är det ett kristet fenomen, ett västerländskt fenomen, eller?
Alltså, de landvinningar som gjordes i muslimska världen, språk och persisk språk, den kom ju av sig och lämnades över och togs upp efter medeltiden. Så att när vi, jag tror att det är nog inte specifikt liksom västerländskt. Däremot så utspelar sig ju hela det här dramat runt västerlandet och runt förnuftet. Vad jag ser idag är ju en slags anti, så om man tittar i den muslimska världen så är det ju naturligtvis den religiösa rörelsen. Har ju alltid, alltså har efter glansåren så att säga med Andalusien och alltså efter 1500-talet så vände ju sig mycket av de som hade makten inom islam mot vetenskapliga uppfinningar och allt från att de avvisade liksom tryckpressen till och sa att det här var liksom jag vet inte vad de kallade för men de tog avstånd och det är det som de brottas med än idag. Men jag tror inte det är något specifikt liksom. Men det är ju någonting som går tillbaka till inte liksom vetenskapligheten eller upplysningen, alltså att när vi liksom förstod som individer som kan så ha mod att bruka ditt eget förnuft. Alltså det här var ju stora ord som var explosiva. Ha mod att bruka ditt eget förnuft. Och där är ju en skiljelinje som går mellan tron och det vi kallar för förnuftet eller människans tro i alla fall om sitt förnuft. Jag tycker problematiken är just alltså, jag tycker det här, det jag kallar för då satslogiken, alltså anglosaxiska logiken som är så nödvändig för all matematik och för Newton också och andra efter Newton. Men när det gäller det här andra fältet som handlar om vår livsförståelse och vår liksom ensamhet och nedsänkthet i existensen, då funkar inte det där. Och om man då har mod att säga så här, jag släpper den för ett ögonblick ikväll eller under frukost eller på bio eller när man ser ett skådespel, vilket vi gör, eller så. Då öppnar man upp för ett fält där, om det nu finns någonting intressant av det gudomliga, så är det den vägen jag tror man hittar och inte genom den andra så att säga. Det är matematiskt och mycket tänker upplysa oss och mycket men och därför tror jag och därför och det matematiska och det logiska är också kopplat till tror jag någon slags dogmatiskt tänkande. Dogmen kräver dikotomier, alltså rätt, fel, vitt, svart, dum, snäll. Den dogmatiska har liksom, den dogmatiska logiken är motsatt till det poetiska. Måste vi inte skylla lite på Descartes här? För Descartes är ju den som klyver människan, den västerländska människan, i två. Och resultatet av det ser vi framför oss nu. Det vill säga en yttre värld som är så otroligt fylld av överflöd, njutningar, materiellt överflöd, där saker faktiskt går att undersöka in i atomens innersta. Men den andra sidan som Descartes var den första som liksom vetenskapligt skilde på människan som en varelse som hade det yttre och det inre. Tidigare var det ju det här en enhet. Och Descartes hade den radikala idén att det finns en värld där ute som vi kan mäta. Så låt oss göra det. Den här världen där inne, den existerade också från honom. Men den var mycket mer svår att komma åt. Den inre världen, det var någonting för prästen och teologerna.
Problemet är att Descartes idéer om den yttre världen och den mätbara världen är så otroligt kraftfull. Så att efter några hundra år så har man glömt bort den här yttre världen. Och hela människan har klivit ut ur den yttre världen och tittar med den yttre världens verktyg på den inre världen. Och då blir det, som jag tycker vi är framme nu, den här absurda liksom, synen på till exempel... Man kan prata om saker som sjukdomar, eller mänskligt beteende och psykologi. Där man hela tiden ska mäta människans beteende utifrån de yttre kriterierna. Och glömmer bort att vi faktiskt har en både inre värld som är verklig och ett inre röst som går att lyssna till. Så jag tror att den uppgiften vi har framför oss som vi ska ta tag i, det är att läka det som Descartes splittrar. Mm. Och då kan man ju, när man tänker, för jag, matematiker jag har mött, alltså fysiker jag har mött, har ju ibland när man talar om vetenskap som poesi och faktiskt också det här överskridande att man börjar komma åt någonting som inte går att förstå, att det finns hos vissa jag har pratat med en slags, alltså en gudsinsikt speglad i detta när man ser sambanden, att oj, det här stämmer alltid. Man kan ju börja med Pythagoras sats att det alltid stämmer. Och det gjorde ju Pythagoras religiös, alltså han slutade ju som, ska man säga, religiös ledare med väldigt tydliga åsikter om det metafysiska och hur det speglades i formen och system och matematiska satser. Och det där är ju, om man tänker på från vilket håll man närmar sig det outsägliga, så kan man ju bli väldigt överens med sig själv om, kan jag känna, att det finns olika håll. Det finns vetenskapens väg mot detta outsägliga. Jag pratar med en partikelfysiker om vad materian egentligen är. Så hamnar man i metafysiska gissningar och lekar, apropå vikten av lek, när man närmar sig det som inte går att längre tala om eller förstå. Och talar man med en poet så närmar man sig samma outsäglighet, men från ännu ett håll, och det religiösa sättet att närma sig är ännu ett. Om man istället för olika språk talar om olika rörelser mot det omöjliga, vi kan kalla det omöjliga eller det ofattliga, som vi hela tiden, eftersom människan är så, tror jag, vi sträcker oss mot våra egna begränsningar och längtar efter att på olika sätt överskrida dem. Antingen genom religiösa, andliga insikter och eller genom vetenskapliga, matematiska, tekniska upptäckter och eller genom konsten. För det säger sig, det kan finnas i samma människa både den konstnärliga och den vetenskapliga och den religiösa vägen. Och de personerna har jag mött. Jag önskar att jag var bättre på matte, därför att då skulle jag förstå mer av det här som är förborgat för mig. Inte för att det är förborgat för alla, utan för att språket är för svårt för mig. I alla fall än så länge. Så det är spännande att se, alltså, hur ser beröringspunkterna ut mellan de här sakerna som Descartes förhoppningsvis inte för evigt, men i alla fall för ett tag lyckades skilja åt. Det är väldigt bra det du säger, att hur läker vi detta? För det tror jag är viktigt för människan och för vår, för på hälsa, som någon nämnde, för vår mentala och kanske till och med vår fysik, hur vi mår, att det här får helas. Just det, du vill säga att vi ska släppa in folk? Nej. Biten B-sträckare, sa han. Då gör vi det. Ska det vara frivilligt att göra vad man vill, eller? Nej, måste ta i chi. 5 minuter. Ja. Under mitt långa liv så var det ju så att när jag var rätt så ung så var det fysiken som liksom ansågs vara väldigt omöjlig att förena med en andlig religiös livshållning. Idag känns det inte så, utan de fysiker man har stött på dem kan ofta, alltså, det här oändligheten, den påverkar trots allt psyket.
Medan däremot det är evolutionsbiologerna som är knepigare idag. Detta att man kan liksom se att vi är en produkt av någonting som har styrts av sig själv utan gudomlig påverkan eller så, skapar en slags detta att man inte har behov av Gud i förklaringssystemet. Kanske gör en mer immun för erfarenheten av någonting vi måste hitta ett språk för i detta. Och åtminstone min erfarenhet när vi har samtal med evolutionsbiologer att de har ju ofta Dawkins som sin profet. Och frågan är ju då på vilket sätt man måste, alltså vi måste komma loss ur den gamla antika världsbildens sätt. Vi kan uttrycka oss på det sättet så länge vi förstår att vi använder bilder och metaforer och symboler. Men vi har så pass mycket av den intellektualism som har uppstått sedan 1700-talet är att vi någonstans har svårt att ta det här steget in i en situation där man vågar säga att så som vi förhåller oss till konsten så förhåller vi oss till religionen, så förhåller vi oss till de kulturella yttringar som vill säga någonting om vad det är att vara människa. Det är där vi brottas och inte riktigt hittar språk för det hela. Vi sa här i pausen, Kristoffer, att det är kanske att gradera ner religionen och kalla den för en konstart. Kan du förklara vad du menar i din erfarenhet av konst? Nej, det är bara liksom, eftersom jag har lite svårt för det. Alltså att, ibland kan ju dagens konstsyn kännas så trång och så liten. Och att religionen känns ju så mycket större. Och att då prata om religionen som en konstform kan kännas som att man tar ner det lite grann. Jag vet inte. Men konst, vad ska man säga, alltså, hur man definierar konst är ju en kulturprodukt och hur man definierar religion är ju faktiskt också det. Det vill säga det är människor som sitter och funderar på vad religion kan och ska vara. Så även ur den aspekten är ju religion och konst jämförbara. Det är väl där man får snarare än att religionen skulle vara en konstform och i så fall vilken ism, vilket ju gör att man placerar religionen under någon slags konstparaply. Men jag tror inte att det är det vi är ute efter, utan vi är väl ute efter att tänka på vad det finns för beröringspunkter och interaktion mellan att som människa uttrycka sig konstnärligt och ta del av konstnärliga uttryck och att som människa uttrycka sig religiöst. För det finns ju ett språk för religionen, ett språk för vårt sökande efter Gud. Inom religionerna, varje religion har ju sitt språk som också lätt blir formaliserad och cementerad och måste brytas upp. Och där kommer ju till exempel poesin in. Därför att vad en poet gör i språket, det är ju att poeten har som ständigt pågående uppdrag att, om man frågar mig, det går att fråga en annan poet och få ett annat svar, så där är det ju alltid. Men om man frågar mig, om jag tittar på hur poesin har arbetat genom seklerna så har man har använt vissa metoder. Det är ju en metod att skriva dikt. Det är ju inte enbart så att poeten träffas i huvudet av någon slags inspirationens blixt och så kommer det ut poesi. Utan det är ett arbete och poeter har arbetat med olika metoder, med olika språkliga medel under olika tider för att kunna göra det här rummet där den läsande ska kunna gå in i dikten och kanske få en aning om någonting outsägligt. För att det är därför jag som person använder dikten som språk ibland. För att ibland finns det inget annat sätt att försöka komma åt det jag vill avsöka. Så upptäcker jag som diktande att dikten räcker inte heller till. Den kan i bästa fall bli ett spår av att det finns någonting som jag inte förmår säga. Och den läsande kan ta del av det spåret och känna igen. Ja, det där kan inte jag heller säga. Och där arbetar ju poesin och skulle jag säga även musiken och andra konstnärliga uttryck.
återigen i samma gränsland mot det omöjliga som religionen och det religiösa språket. Och på samma sätt som poeterna hela tiden måste göra om. Därför att efter ett tag så blir de här språkliga figurerna, de har fungerat bra, de har använts, vi har skrivit våra rimmade dikter om månen, för att ta ett exempel. Det är inget fel på rimma, det finns fantastisk lyrik på rim om månen, och sen kan man börja känna att det här har blivit en konvention. Att det är någonting som poeten gör, inte för att sträcka sig mot det omöjliga gällande till exempel att förstå månen eller något, utan för att ja, men det är så man gör när man skriver dikt. Och då krävs det att poeterna tar ansvar att beskriva en rörelse ut ur det här cementerade poetiska språket mot ett annat språk också. Och samma sak gäller, kan jag känna, då religionen, teologin, som ju hela tiden skapar rum där det går att vara ett tag tills det rummet blir för trångt, tills det inte längre uppenbarar någonting för oss, utan kanske stänger in oss. Och då är det religionens och teologins och teologernas uppgift att hitta, inte nödvändigt, inte som självändamål ett nytt språk, men att utforska hur kan de här urgamla försöken att tala om det outsägliga formuleras på nya sätt. Och där är ju religion och konst, alltså syskon. Får jag kommentera en frågeställning som du tog upp? Jag tänker just om det är så att evolutionsvetenskapsmännen konstaterar att nej, men nu är det verkligen så att det finns ingen gud som har haft salt i den här soppan, utan det här är en skapelse utan gud, så som vi förstår. Nu kommer inte jag från historiella, så att säga, förhållanden, så, men vad betyder detta för den troende som har en gud? Är det ett hot, eller är det bara liksom, är det bortom det här? Vad innebär? Eller skulle man vilja förneka det? Kommer man in här? Nej, det är inte sant det ni säger. Jo, det är sant. Nej, det är inte sant. Eller vad blir problemet när vetenskapen säger det finns ingen gud som hade salt och soppa? Undrar, alltså, jag tror att det är livsfarligt. Jag tror att se evolutionsteorin som någon typ av metafysisk eller sann beskrivning av människan och världen, det är farligare än att vara satanist. Alltså det är farligare än att dricka grisblod eller liksom tillbörjningen. För att evolutionen som evolutionsbiologerna beskriver den är givetvis inte osann på det sättet som de iakttar den. Men den är tom. Men din ansvar är sann. Den är sann på det sättet att det kan utvecklas på det sättet. Men det som inte mäts där, nu är vi tillbaka till Descartes, du mäter det yttre, du mäter inte det inre. Nej. Men om de säger till dig, då måste jag säga att det är sant. Men du får hålla på med din gud. Är det bättre då? Nej, för att jag behöver guden eller andra metafysiska redskap för att försvara, för att förklara saker som moral. Alltså det är inte så konstigt, här, nu blir jag radikal här, men jag menar den typ av socialdarwinism som man håller på med i början av 1900-talet är ju givetvis en förlängning av evolutionsteorin, där man ser att när man tittar på naturen här, enligt naturen är det ju okej att en svage ska slås ut. Det görs ju hela tiden i olika biologiska system. Och det här vet ju också alla som har försökt odla trädgård. Naturens vilja till liv är brutal. Får du in ett visst ogräs så kan det ta över allting. Den typen av balans som människan, och där man ser till just den svaga, den lilla, det finns inte i, som jag ser det, i evolutionsteorin. Därför måste vi till en metafysik. Men de säger att ni får ha EU-gud, ni får ha politik och samhällsbygge och etik. Ja. Skulle du ändå vilja liksom, jag måste bara försöka förstå också, så att, vad är, för jag känner inte att det är något problem. Jag kan förstå det spåret. Jag tycker inte att det är någon konstig, så att säga,
vetenskaplig figur. Samtidigt som det inte berör på ett paradoxalt sätt det som vi försöker prata om. Jag håller med, det är så här. Men det är fortfarande så. Antingen kan man säga så här, men allt det du upplever av Gud, gudomlighet eller tro och så, det är också liksom kemi. Ja, fine. Men går det och kan man leva en sån hållning? Alltså det är väldigt svårt att leva i en värld, tror jag, där vi inte har ett människovärde. Och människovärdet ligger då kopplat till individen. Så fungerar ju inte den blinda naturen. Där finns det... Det finns ingen sånt värde i den blomman som skuggas av trädet som växer fram. Men om någon konstig anledning så finns det, tror jag, implanterat i oss att vi känner en sorg med den som lider och att vi känner den här etiken, moraliska resningen i oss. Och jag tror att det i förlängningen är farligt för samhället om man försöker lösa de typen av moraliska ställningstaganden med att peka på biologi. Alltså det tycker jag man hör ofta från vetenskapens håll att jo, men kärlek är ändå viktigt för att människan behöver hänga ihop i en större grupp till exempel. Men och så hänvisar man till någon slags urtillstånd på savannen. Men där så är det ju härligt att det finns saker som kristendomen till exempel som går ännu längre i radikaliteten och säger att det finns inga grupper. Det finns egentligen bara en människa om alla har det. Och den radikaliteten är för mig mycket, mycket mer intressant än den världsbild som då tecknas i till exempel evolutionsbiologin. Och det är, alltså vi brukar ju tala om natur och kultur, va? Men det är ju som om vårt vetenskapstroende samhälle har glömt bort det här med kulturen. Utan det är naturen och det vetenskapliga kartläggande av naturen. Mänsklig natur och allting annat som är liksom det dominerande. Och som du säger, Erik, så det finns ju ingenting som motiverar människovärde, demokrati eller så i naturen. Det är tvärtom. Snarare tvärtom. Men när vi fick en hjärna stor nog att reflektera över vår existens som människor, då vaknar detta med kulturen som hela tiden är frågan, vilka är vi egentligen? Och hur möter vi då de erfarenheter vi gör, både av sorg och smärta och rädsla och lycka? Och vad hittar vi för språk för detta? Och då är det ju deprimerande att jag har varit i universitetet nu rätt många år på den humanistiska sidan som bara krymper och krymper och krymper i ett samhälle som tror att det här med demokrati och människovärde, det är självklart, det är inbyggt i våra regler. Det behöver vi inte underhålla genom att odla den här sidan. Det är helt förödande, alltså det kan gå väldigt fort innan vi har ett av evolutionsbiologin utan kulturens kontrollmekanismer och reflektioner styrt samhälle. Och då finns det ingen anledning att vi ska ta hand om varandra. Så det är ju synd då när man tittar på historien att religionen, inte minst för den bibliska kristendomen, den la sig på natursidan och började diskutera hur hamnade vi här och skulle till som ett alternativ till evolutionsläran istället för att odla den andra meditativa sidan. Jaha. Men hur ser motrörelsen ut? Jag tänker sådär att när du säger det där att det är ingen diktar om månen längre. Jag tror att det är det som är det stora traumat. Jag tror att det är väldigt viktigt att dikta om månen. Ja, det tror jag också. Det var inte riktigt så jag menade. Ja, precis. Bara som en bild, för att ett tag så gjorde alla det och inget annat och det blev en konvention. Precis, ja. Och sen är det klart att vi diktar alltid om månen, hoppas jag. Ja, fast jag tror att just det här intensiva diktandet av månen. I grunden så är jag nog 18. Men det är det som är, alltså, så Kåge, när du är din
bok säger religionen som konstart, då kanske man får specificera gärna 1800-tals konst. Så att du inte handlar i någon slags sen, modernistisk, sena 1900-talets syn på till exempel poesi. Där poesin verkligen är avförtrollad. Liksom den språkmaterialistiska period som vi hade 00-talet i Sverige. Där kunde poesin faktiskt nästan inte säga någonting om människan. Utan bara säga någonting om språket, bara blicka inåt. Det finns någon typ av absurt meditativt tillstånd även där. Men det finns en meditation i detta. Precis. Och jag skulle också vilja tillägga apropå poesin i Sverige idag att det inte är riktigt så enkelt som att den språkmaterialistiska synen dominerar. Apropå att dikta och måna en bokstav, vi tar en poet som Christian Lundberg, vi kan ta poeter som Johannes Anjuro. Det finns... Absolut, det finns sådana. Men prästerskapet, det vill säga kritikerna och kulturcheferna och vi kulturjournalister, vi har varit lite allergiska mot måndiktandet, för det tycker jag, det tycker vi då har brutit mot vår egen då kulturteologi. Fast kritiken är väl snälla mot Christian och Johannes. Så att det, ja, men det enda jag vill komma åt är att det är alltid svårt när man börjar tänka för mycket i kategorier som ställer någonting mot någonting annat. Apropå också vad som är konst, vad som är religion. Att det finns alltid antingen och eller, och i synnerhet i detta fält. Och när det gäller den romantiska 1800-talsdiktningen så är vi ju fortfarande där. Och nu kommer jag spåra in lite grann apropå konst. Och andlighet och religion spårar in lite grann i rockmusiken faktiskt. Om man tar David Bowie, om man tar Nick Cave, om man tar den nyligen avlidne Prince, om man tar Bruce Springsteen. Alltså vi har ett stim av, skulle jag säga, kvalificerade poeter i det fältet som i högsta grad är också uttolkare av religion. Och respekterade som konstnärer, inte då enbart som musikaliskt utan även lyriskt poetiskt. Så att det är ett kaosfält. Det är det jag vill komma fram till, att det är svårt att kategorisera när det gäller hur uttrycken idag ser ut. Både inom religionerna, mellan religion och konst och inom konsterna. Så att det går alltid att säga mot sig själv. Det är någonting som nästan livet har lärt mig. Jo, ja, absolut. Men jag hävdar ändå att det finns en sekulariseringsprocess även inom konsten. Mm, det är sant. Det håller jag där den kanske ligger efter den här typen av sekulariseringsprocess som sker inom kyrkorna till viss del. Men, och här har jag ett bra exempel som är väldigt tydligt. Det är när Thomas Tranströmer vinner eller tilldelas Nobelpriset i litteratur. För mig är Tranströmer en profet, alternativt shaman. Det han diktar om, ta hans mest kända dikt med går in i kyrkan och söker sig valv efter valv och valv efter valv in honom. För mig är inte det ett vackert språk eller en träffande metafor, utan han vittnar där om någonting fullständigt sant i människan. Det vittnesmålet, i och med att han har den här skaparkraften i sin poesi, så är det starkt. Jag kan likställa det med religiös text. Mm. Jag tycker i alla de kommentarerna som kom i kulturlivet då, efter att han fick Nobelpriset, så hörde jag gång på gång folk som sa, det är så bra metaforer, det är så bra språk, det är så vackert språk, det är så bra metaforer, det är så vackert språk. Jag hörde inte folk som ställde sig upp och sa, han har förändrat mitt liv. Han har förändrat mitt liv för att han vittnade om det okända i tillvaron som han fick med att se. Och där tror jag att vi har förlorat någonting. Man skulle kunna ta en poet som också gillar Brunpöjer, som hela tiden säger att han är anarkist. Han är upprorisk. Han kastade ut sin sista stipendie i enkronor på Centralen. Men för mig är han också en shaman som talar om den andra världen. Han har ett oerhört profetiskt och mystik till. Ja, och när man tittar på honom så ser man ju att det är Jesaja som är förklädd. Men då vi tittar ändå på Bruno Böjer och Tranströmer och den poesi vi läser som faktiskt ändå betraktas som samtida och till och med alltså Tranströmer betraktas ju som modernist, inte som 1800-talsromantiker. Och
väljer också oerhört samtida teman. Alltså apropå flygplan som jag då har skrivit om, så har jag hittat rikt material hos just Tranströmer som använder flygplanet, flyget, bilen, det moderna samhället. Så det är lite grann det jag är ute efter. Inte att man inte skulle få dikta om honom längre. Jag tycker man får rimma också. Jag tycker att poeter är fria att göra vad de har lust med. Utan att man, det här att man inte låser sig att det här är det enda sättet vi alltid har gjort saker på och det är det enda sätt vi ska fortsätta göra saker på. Utan nu lever vi bland bilar och flygplan och då diktar profeterna om bilar och flygplan. Jag tror att vi förstår varandra. Absolut. Ja. Fienden är som väldigt ofta icke-närvarande. Ja. Alltså det är en typ av kulturkrets i Stockholm som jag befinner mig i som är så otroligt sekulär. Men också med en ofattbar makt att styra hur tankeströmmen i ett land som Sverige rör sig. Mm. Den typen av sekulära position där inte ens poesi får bära på magiska, det tror jag bara att det kommer skapa en öken i förlängningen. Mm. Sen kanske vi är liksom på väg in. Jag tror poesin om, men jag tror inte det går att bestämma med poesin. Jag tror att många försöker, jag är med dig där och jag har en barnslig, vad ska man säga, barnatro på diktens kraft. Ja. Så jag tror vi kan nog ta det alldeles lugnt. Jag tror att väldigt vad tiden går. Är det tre ni ska ha kaffe? De första två raderna i den här romanska vågen, kanske, det är ungefär där vi befinner oss. Alltså, vi är turister i våra egna liv. Och då så vall bakom vall gapar, så det är hotfullt, ingen övervink, alltså vårt kontrollbehov. Det är liksom den vetenskapliga människan, vi ska ha kontroll på allting. Och när vi ser oändligheten så gapar den, det vill säga den skrämmer oss. Det är min förståelse av den, jag har själv testat den på Thomas. Och han såg lite förvånad ut och sa att jo, ja, så. Men för sen kommer detta med att först upptäcka sig själv och sen till och med turisterna. Men ängeln då? Ja, utan ansikte. Precis, men det är ändå ängelns röst där som förändrar allt. Ja, allting. Ja, visst, det är den kan handliga upplevelsen. Kan man lyssna efter ängelns dikt? Jo. Eller ängelns röst i sitt liv också? Ja, det är väl det vi håller på med. Försöka. Alltså vi, de andra. Nej, men jag tänker att ängeln kommer från en annan värld. Ja. Jag tänker på att det är så. Jag känner en befrielse när den metafysiska dörren är öppen. Att under kan ske. Det är därför jag har inte sett så många under i kyrkan hittills. Men det är därför jag söker mig dit. Ja, de finns. Ja, det måste de finnas. Jo, men de är upptryck. För mig är underverket när jag inom mig hör ett tilltal. Som Tranströmer beskriver som en ängel utan ansikte omfamnar mig och säger: var inte rädd. Du är en människa och stolt. Du blir aldrig färdig. Nej, det är underverket när en människa liksom berörs av det tilltalet och får sina ögon öppnade. Så det gör jag. Ja, vi måste ändå. Jag ska bara säga en sak. Jag har haft ett sånt där, vad kallar det nu efter keltisk kristendom, för tunt ställe. Blev berörda. Jag var på Nationalmuseum. Heter han Carl David? Carl Fredrik David Friedrich? Kaspar David Friedrich. Alltså han, det var en utställning. Han är en sån där 1800-talsromantiker precis som Erik. Ja, det var nog. Men det var ett sånt där andligt landskap där man verkligen känner att det var genomsyrat. Och så hade jag gjort det idag så jag tänkte: Erik, då har jag tänkt på dig. Men det gjorde jag inte någon. Då har jag tänkt på mig. Nu ska vi släppa in er här. Tyvärr har vi bara en kvart kvar. Men ställ några, de av er som sitter med frågor eller lite kommentarer. Välkomna då. Där nere. Ja. Jag tänker, jag tycker det är så intressant hur vi navigerar mellan någon slags radikal transcendens och radikal immanens. För jag tänker, varför behöver vi alltid söka efter dörren mot oändliga utöver det som är? Alltså, varför nöjer vi oss inte med att se, jag vill inte använda ordet metafysiskt, för jag tycker att vi hamnar där hela
att se det gudomliga i bristande ord, men ett etablerat begrepp i det som faktiskt är. Man skulle kunna säga att det leder i slutändan till någon slags total nihilism, men jag tycker på något sätt att det är paradoxalt nog i poängen. Att i tomheten, i den radikala tomheten, det är där, det är det som Dag Hammarskjölds skål som läggs fram. Det är där som vi kan fylla det med någonting som berör oss. I det som är, men den här strävan att hela tiden söka oss bortom gränserna. Jag vet inte, varför behöver vi det? Räcker inte till att söka efter det större? I det som faktiskt bara är. För jag, för avslutningsvis, tänker att det är precis det Jesus menade när han sa att himmelriket är inom oss. Men det är någonstans, verkar inte det räcka för oss. Det bör räcka, det borde räcka. Jag tänkte på en av våra poeter inom sofismen som säger på Tovenbar, men det är någonting som ungefär fritt översatt är den krake liksom som har, eller den som har fått se det, den går i bitar. Och det är väl så att, jag menar, det bör räcka, men det är någonting som gör så att vi hela tiden försöker samla upp det här. Nej, jag stannar där. Jag upplever att det är precis det vi försöker göra. Alltså, det är inte geografiskt, alltså gränser på det sättet, utan det liv vi redan lever. Det erbjuder gränssituationer hela tiden där vi försöker hitta ett språk som tänger förståelsen, alltså någon slags immanent transcendens att hålla ihop det. Men det har jag upplevt att det är det vi pratar om hela tiden. Ja, det ena utesluter ju inte det andra. Jag tror, apropå vad människan hjälplöst är, att vila i det som är och att sträcka sig mot det som icke är eller som är men bortom vår förmåga att nå, att vi finns i spänningen i fältet mellan de två kraftpunkterna, och jag tror inte det är så mycket att göra åt. Det är så jag har upplevt det här i alla fall, att det skulle vara enkelt att bara vila här, och så räcker inte det, kort och gott. Men jag tror att vi är fördrivna från Eden på riktigt, och det är det här minnet av Eden inom oss som vi känner. Och sen så finns det olika teorier om hur vi ska komma tillbaka, varav Jesus visar på några. Men jag tror att vi lever i en ofullständig värld, så den här längtan efter det är ett mer helgjort tillstånd, det tror jag vi bär inom oss. Och det är därför den här blicken i horisonten alltid finns där. Sen så kanske det i det mänskliga livet finns en sån slutpunkt. Vissa som verkligen har blivit frälsta och kommit nära det kan ju faktiskt vittna om att man kommer fram. Det är tillfreds med sig själva. Och då räcker ju, kan man sitta och meditera framför en buske och all världens skönhet strömmar över. Jag tror att det är ganska otroligt svårt att komma dit. Jag har egentligen ingen fråga, utan jag har ett sätt. Jag är naturvetare och forskare. Och jag vill bara berätta vad som händer när man blandar in konsten, litteraturen, tvingar studenterna att läsa förlitteratur, poesi. Inte framförallt bland studenterna, men bland kollegor. Då blir man kallad din oakademiska jävel. Så det är ganska svåra steg att ta och en mycket stor motstånd har jag upplevt. Det är bara att önska styrka i kampen. Jag kände verkligen någonting när du berättade det här. Och jag vill komma med en, som jag tycker då, lite vacker motberättelse apropå poesin och naturvetenskapen. För jag gjorde en sak tillsammans med fysikum i Stockholm.
och en konstnär och ett antal fysiker. Det var i slutet av 90-talet. Så det finns sådana här myoner, det är partiklar som kommer strömmande utifrån universum och strömmar hela tiden igenom oss här och nu, antingen vi vill eller inte. Så är de här myonerna igång, och det har forskningen belagt. Och så kände jag och känner en konstnär som ville gestalta dessa myoner genom att bygga en ljusorgel med en detektor i botten av, det var fem glaspelare och en detektor i botten av varje glaspelare, och varje gång en myon passerade genom detektorn så flashade den här glaspelaren upp. Det blev otroligt vackert, det blev som en slags rytmiserad ljuskomposition. Och så byggde vi kring detta en glascylinder med dikt som jag då hade författat, som blev liksom tredimensionell, så att den som såg verket kunde inte komma nära själva de här flashande ljuspelarna, utan man var utestängd av stråket bokstavligen och såg allting som hände genom stråket. Och det jag vill komma fram till, det är att den här utställningen, installationen, väckte väldigt olika känslor. Vissa tyckte att det var fantastiskt och uppenbarande, apropå det vi inte kan se och inte kan förstå men se ett spår av. Och andra blev oerhört rädda. Det hände flera personer som kom fram och frågade, men hur stänger du av den här? Hur är den programmerad? För det måste ju vara något program som gör att det flashar på ett visst sätt. Och vi kunde ju bara svara som, det här är världsrymden. Det är kosmos. Det är partiklarna som bestämmer när det ska flasha och hur starka och höga de här ljusimpulserna ska bli, beroende på hur mycket energi just den här myonen är laddad med. Så ni bestämmer inte över er egen installation. Nej, vi gjorde ju inte det. Och vissa tyckte det var så obehagligt så att de ville inte vara i rummet. Och det här lärde mig någonting om vårt kontrollbehov. Av rädslan att ge upp inför det faktum att det inte är vi som bestämmer allting här i världen. Och den oerhörda befrielsen som jag kan uppfatta då inför att ge upp, det finns något större. Och att vila i det, att det finns något större. Befrielsen är det, det är inte mitt dataprogram, mina beslut som bestämmer hur den här ljusorgeln som är mitt liv då ska spela. Så jag ville bara säga att det finns ibland samarbeten också mellan till exempel dikt och vetenskap, så, som kanske kan det vara en tröst att höra detta, jag vet inte, men i alla fall det förekommer. Jag tycker att du är inne på något jättespännande nu som för mig handlar om hur vi använder konsten och kreativa uttrycksformer i arbete i Svenska kyrkan till exempel, men människor emellan och utveckling och så. Jag tog nyligen del av en studie eller forskning som handlar om företagsledare, där halva gruppen har fått gå en sån här UGL-utbildning. Och andra halvan av gruppen har utsatts för konst och poesi och så. Och sen har man studerat deras medarbetare. De här ledarna själva har ungefär samma utveckling, men deras medarbetare upplever att de har fått det mycket bättre på arbetsplatsen. Vill ni säga något klokt till de lyssnande, så har ni chansen nu. Bara en ska ge en dikt till sist om att flyga, eftersom det började så. Vi ser oss slut. Jag tror konst är en farlig kraft. Jag tror att det är en eld som riskerar att bränna med människor inombords. Jag tycker mig se det i historien, att de stora konstnärerna har lidit väldigt mycket. Jag tror inte bara det i en typ av romantisk bild. Jag tror att vägen ut från det lidandet är att säga att den här konstens kraft faktiskt inte kommer från mig själv enbart. Inte bara från det egna jaget eller de egna känslorna, utan att man är en förmedlare av en större kraft. Jag tror att det var så konsten var fram till den här
splittringen mellan inre och yttre värld, renässansen, 1600-talet. Så tillbaks till det konstnärsidealet, det vore någonting. Ja, vad ska man säga om det? Jag tänker på att romantiken ledde upp till någonting som var en ledig period i Europas historia. Nej, det var konsten, kulturen var fantastisk och också farlig. Det kan ju också religionen ha. Den är också att leka med. Det är många som har gått under i blivit offer för religionen också. Så att det, men nej, det är svåra saker att tycka. Alla starka krafter i det mänskliga livet, religionen, konsten, vetenskapen, tekniken, kommit kärleken, tveeggat. De krafter alltså kan de förgöra eller bygga upp, de kan göra gott eller illa. Det är tveeggade svärd, tveeggade dubbla lågor på något sätt i oss. Men det är klart att både konst och religion och längtan efter Gud och längtan efter ord säger vi, genom konsten, genom religionen kan göra oss illa. Apropå det här med att ett flygplan som då tänjer mot det omöjliga och havererar, då går det inte bra. Det kan hända en människa också som försöker tänja sig mot det som inte går. Instruktion för skalbaggar. Det är en poet som heter Margareta Ekström. Som alla poeter så kräver hon väldigt mycket av sina lyssnare eller sina läsare. Hon tror att ni förstår att det handlar inte om att flyga. För att kunna flyga måste det hårda skalet öppnas och den ömtåliga kroppen blottas. För att kunna flyga måste man våga sig längst ut på strået även om det böjer sig och svinden hotar. För att kunna flyga måste modet vara något större än rädslan och en gynnsam vind råda. Tack ska ni fyra ha. Jag har fått uppgiften att framföra tack till er. Det har varit oerhört spännande. Och jag lyssnar mig också säga att jag råkar ju vara präst just i den här församlingen som kommer att växa lika mycket stort åt det här hållet ut i hamnområdet, så det är spännande tider. Men jag vill berätta någonting från min tid som präst. Jag blev kallad till en dödsbädd. Frun ville att den döende skulle gå med i kyrkan så att han kunde få en kristen begravning. Och då ristade jag mig till att åka dit och fråga honom, varför utredde du egentligen? Jag tror inte på sånt här. Jag tror på vetenskap, svarade han. Jag vet inte då om jag greps av helig ande, för jag vet inte annars vad jag fick ifrån. För jag sa, ja men det har du väl inte nytta av en lördagkväll klockan 7:30. Då är det väl musiken och lyriken och dansen och maten och det goda vinet som gör livet värt att leva. Och andligheten som gör att vi kan känna att vi inte bara spillrar i ett tomt universum. Och den gången du friade till din fru så var hon inte intresserad av vad hände med dina synapser och mitokontor när du tittade på henne. Hon hade inte blivit galen och du sa att hon var en hög med kisel och vatten och aminosyror. Hon ville ha en ros eller blomma eller dikt istället. Tack ska ni ha. Jag förstår att ni har varit igång med förbereden. Jag kanske redan fått kryddor från rosor. Nej, men så trevligt då. Från hela världen och därmed också från Malmö och Rosenborg. Goda att det här.